var ju fan ett skämt! Då skrattar jag aldrig! Bor ni på något hotell? Mm. Kan jag komma dit? Mm. Så sexigt med hotell. Sätter på henne. Tungt, tyst, effektiv. Har du tänkt på det hela helgen? När du sitter och öppnar julklappar med fru och barn, eller vadå? Så öppnar hon hans byxor och så bara känner hon att någonting blir alldeles blöd. Han har inte stickat in. Ska du ge fan i? Säg på dig, fy fan! Har jag något att säga dig? Stanna här hos mig.